Välkomna då. Nu ska vi ta och göra vårt WordPress-tema och jag har gjort en liten mockup här så att ni kan se ungefär vad det är som jag hade tänkt att vi ska åstadkomma. Layouten på temat ska vara ganska så standard. Vi vill ha en header-del längst upp och sedan vill vi ha en footer-del längst ner och vi ska ha en sidebar till höger. Och stora ytan som vi kan kalla för content-ytan ska då vara fylld av inlägg. Och vad det gäller dessa inlägg så har jag då delat upp att inläggen i sin tur består av någonting vi kan komma och kalla för en rubrikdel och en textdel och en metadatadel så att säga. Men så där är i alla fall layouten på det jag vill åstadkomma. Jag har redan nu fixat lite bilder jag vill använda mig av. Vi kan väl titta på hur de ser ut. Jag vill att hela sidan ska ha en bakgrundsbild som ser ut så där. Den ska ligga bakom allting så att säga. Så där är min bakgrundsbild. Jag har även fixat en liten bild som ska vara i foten på våran sida. Och slutligen så har jag redan fixat till en headerbild som jag vill använda mig av. När vi börjar med det här så kan det ju vara bra att veta vad det är för färger som vi ska använda oss av. Och istället för att jag sitter och hittar på färger så kan det ju vara smidigt att använda ett väldigt bra verktyg för det där. Jag tar i webbläsaren och surfar till kuler.adobe.com. På kuler så kan jag då låta kuler avgöra vilka färger jag ska använda mig av. Så jag trycker på Create-knappen. Därefter på Upload. Jag bläddrar fram till bilden jag vill använda mig av. Det är ju min headerbild. Öppnar den där bilden och vi kan ge den här ett namn. Cosmo Source. Så kan vi spara den där bilden. Nu har jag använt kuler för att få reda på vilka färger jag behöver. Det kuler gör är att undersöka den här bilden jag laddat upp och hittar färger och dess komplementfärger i bilden. Så det här är jättebra att använda sig av. Nu kan jag bara trycka på en knapp här och vips så får jag fram exakt vilka färger som kuler rekommenderar. Jag ser även här nere vilka hexkoder som de olika färgerna representeras av. Det här kommer jag använda sedan stenhårt när jag ska göra mitt själva färgval för mitt tema. Vad det gäller temat då så... Just nu använder jag mig utav standardinstallerade 2012-temat. Det ser ut på det där sättet. Och det vi ska göra är att göra ett nytt tema. WordPress-sidan som jag ska arbeta med ligger lokalt installerad på min dator. Och vi kan väl titta på hur min mapp ser ut. Sajten har jag döpt den till. I WP Content går jag in i och därefter in i Themes-katalogen. Här ser vi att jag bara har temat 2012 installerat. Så det jag gör är att jag tar och skapar mig en ny mapp som jag kan kalla för Cosmo Source. Det är det som ska vara namnet på mitt tema. Och i temats katalog tar jag och placerar in mina tre bilder så har jag dem där och kan börja med att skriva mitt tema. Så, nu har jag mina tre bilder där och det är väl dags att börja med temat då. Jag öppnar mig en texteditor och tar och skapar mig en ny fil som vi sparar undan i katalogen där. Under sajten, WP Content, Themes och Cosmo Source, där kan vi lägga filen style.css. Det jag vill ha i min stilfil då är ju till att börja med lite metainformation om mitt tema. Så vi tar väl och skriver det. Det finns vissa saker som är bra om det finns med här. Theme name till exempel ska stå med. Och det heter ju Cosmo Source. Det är namnet på mitt tema.
Därefter så kan jag ha en theme URI som är länken till vart jag kan hämta temat. Nu har vi inget direkt ställe jag kan hämta det på. Jag behöver en description på mitt tema. Och description på temat är då en förklarande text om vad det här är för ett tema helt enkelt. Vi kan väl kalla det för ett tema som görs under denna föreläsning. Jag behöver en author på mitt tema, och author, ja, det är ju faktiskt jag som sitter och gör det här temat. Jag kan lägga till lite taggar också för att lättare låta sökmotorer och sånt där hitta det här temat. Jag lägger till sökorden fixed with, simple och clean. På det sättet så kan någon lättare hitta det här temat om man söker efter just de här sakerna. Jag lägger till vilken licens jag använder mig av på mitt tema också, och det där kan vi faktiskt avsluta det som vi kan kalla för våran metadel av det här. Jag sparar den där filen, och vi har nu gjort en liten bit av temat. Vi behöver lite grann till. Vi behöver nämligen göra oss en indexfil. Så jag skapar mig en ny fil och sparar den som index.php. I min indexfil så finns det då vissa saker som ska hända. Vi kommer nu att använda oss av en del stycken WordPress-kommandon här, och det första jag vill göra är att hämta in min header-fil. Skriver jag på det där sättet. Det sista jag vill göra är att hämta in min footer. Jag vill dessutom hämta in min sidebar. Detta är alltså då filer som vi kommer att skriva här alldeles strax. Jag vill dessutom ha min loop i en egen fil, så vi kan väl ta och inkludera den där filen. Vi inkluderar filen som vi kommer att skriva, som kommer att heta loop.php. Och för att kunna då tydligare berätta var den här loop.php-filen finns någonstans, så använder jag mig av ett sånt här inbyggt kodord i WordPress som heter template path. Template path är som en template path. Så. Template path är en variabel som innehåller länken till var någonstans mitt tema finns, och i min temakatalog ska vi ha en fil som heter loop.php. Så där tycker jag att min indexfil behöver se ut. Nu har vi gjort en del av de här grejerna som behövs, och det som återstår nu är att då kolla vad är det för någonting som vi faktiskt behöver här. Så blir det ännu bättre om vi skriver. Det första vi säger är getHeader, och funktionen getHeader kommer automatiskt att söka fram en fil som heter just header.php. Så varför inte ta och skriva den här filen header.php. I den här header-filen finns det ju en del saker som vi behöver att ha med, så att säga. Vi behöver till exempel ha med vilken doctype vi använder oss av. Doctypen är HTML. Efter det så kan vi ju ha med att det här är ett HTML-dokument. Nu är det lite mer saker som ska fyllas på här, så jag tar och pausar filmen, så sparar vi lite knacka kodtid på det här. Så där fick jag in lite mera text där. Det jag har fyllt i här då är att vi ska använda UTF-8 som teckenkodning. Jag har ett stylesheet som ska in här också. Vad det gäller stylesheetet så ska vi ju länka till var någonstans stylesheetet finns, men det, istället för att jag skriver det där, så är det betydligt smartare att låta WordPress ta reda på var någonstans som mitt stylesheet finns. Vi tar och skriver istället för att vi skriver
det i text så låter vi istället WordPress ta reda på det. Det finns någonting som heter blogginfo som innehåller massvis med bra att ha saker. Bland annat så innehåller blogginfo en variabel som heter stylesheet URL som helt enkelt är länken till var någonstans mitt stylesheet finns. Så på det sättet så kan jag då infoga en variabel vars betydelse är länken till mitt stylesheet. Titeln på sidan skulle jag ju kunna skriva här min sida eller något liknande, men då kan jag ju inte byta namnet och titeln på temat via WordPress, och det vill jag ju kunna göra. På samma sätt så skriver vi en förfrågan till WordPress att göra det där istället. Även det där finns i blogginfo, och namnet på det där är just name. Så istället för att skriva ut texten som titeln på sidan har så skriver vi ut blogginfo name. Det kommer då att vara en variabel, och det värdet på den här variabeln kan vi helt enkelt sätta i vår admin-gränssnitt senare i WordPress. Och det där är ju himla smidigt. På den här raden nummer 7 har jag skrivit WP Head. Det där är en viktig funktion. Den raden ska man skriva raden ovanför där headtaggen slutar. WP Head-anropet gör att du hjälper plugins och så vidare att veta var någonstans olika plugins eventuellt kan skriva information i headen på din WordPress-blogg. Det finns en hel del olika plugins som till exempel Fancybox och liknande som behöver skriva till någon extra rad i headen på din fil, och med hjälp av det här anropet då till WP Head så vet plugins var någonstans din header slutar så att säga. I borddelen på dokumentet så vill jag baka in hela min sida i en div-tag som vi kan kalla för layout. Det första som ska hända i layouten, om vi minns vår lilla modell, är att vi ska ha en div-tag som heter header. Inne i headen vill jag ha en länk till en bild. Jag vill ha bilden som ska vara min headerbild. Och den här bilden ska då vara en länk till min hemsida. Någonting åt det där hållet. Så där har vi då länken till min bild. Men det är två saker vi behöver fylla i här. Vart ska länken gå? Ja, den ska ju gå till hemsidan. Och hemsidan kan jag enkelt få reda på genom att använda mig av lite POP-taggar. Jag skriver ut länken till hemsidan. Den heter HomeURL. På det sättet så kan jag då skriva ut en länk till hemsidan med hjälp av att använda mig utav WordPress inbyggda funktioner. Jag vill dessutom ha en bild som ska vara min headerbild, och länken till min headerbild på samma sätt använder vi POP för att ta reda på var någonstans den där bilden är. Blogginfo även här innehåller länken till var någonstans mitt tema finns. Template path heter den där. Nej, förlåt. Template URL. Template URL, och därefter så har jag en bild som heter header.jpg. Kanske inte. Jo, jag har den nu. Det var den filen som vi kopierade in alldeles nyss här. En liten alt-tagg på det där också. Bara för att göra våra kära kodkollare glada. Så där är min headtag slut, så vi tar väl och avslutar den där diven. Nu ska jag skriva någonting fantastiskt bra. Jag skriver så där. End header. Ni kommer att märka att jag alltid skriver så där. Om vi tittar på den här koden så har vi en div-tag som börjar där. Vilken div-tag det är jättelätt att se. Den heter header. Det står ju header där.
Men när jag avslutar divtaggen så berättar man ju aldrig vilken divtagg det är man avslutar. För att göra livet betydligt lättare för sig så brukar jag alltid göra en kommentar i min kod där det står vilken divtagg det är jag avslutar. Det där kommer att göra att felmeddelanden minskar drastiskt. En annan sak som jag gör för att minska felmeddelanden drastiskt som ni ser är att jag indenterar min kod. Jag ser på koden här att den här headerblocket ligger inom min layout. Jag kan dessutom se att den här länken med bilden i ligger inom min header-tagg. Att indentera sin kod på det där sättet kommer att spara otroligt mycket tid i felsökning vad det lider. Dags att spara den där filen och titta på vad nästa fil är. Nästa sak som vi ska göra är våran loop. Och WordPress-loopen är en ganska stor historia så vi tar väl och sparar den till nästa film.